Tjo och Kim, där var Joakim. Mitt i Tylösand är vi nu, precis bredvid hotellet som ligger ditåt med havet där och stranden. Det var ett tag sedan. Det är så när man laddar batterierna för att köra igång igen, så nu kör vi på. Jag har med min stora grabb. Japp. Kabbe, H01, och sen har vi lille Ville här. Idag ska vi köra ett... Det är en liten challenge, va? Ja. Det kan man säga. Ja, det är lördag idag, så vi ska dela på en lördagsgodispåse. Och det är ju inte vilken som helst, utan det är Warheads. Det heter de, va? Ja, det är världens starkaste... Nej, världens suraste godis. Det är en sur karamell, så vi ska prova det. Och vi har inget vatten eller sånt med oss. Vi är coola vikingar. Den som spottar ut godisen först förlorar. Ja, så det gäller att hålla den inne så länge som möjligt. Ska du öppna påsen eller? Ska vi hit? Jaha. Kasta snus. Vad är det, olika färger? Varsågod. Vi får göra samma färg. Nej. Det är klart vi får ha, annars är det olika. Här står ju Extreme Sure Hard Candy. Vänta, nej, Black Cherry. Apple vill jag ha. Ja, men vi får ha samma. Ja, men här är en till grann. Samma får vi börja med. Vi kan visa hur många det är. Citron. Är det fyra olika? Nej. Gud, eller vi? Nej. Nej. Så ska vi. Förvirrande. Oj. Här är fyra olika. Då vattenmelon. Citron. Äpple. Ni ser inte det här. Men, och så har vi Black Cherry. Det måste vara... Svart vinbär är det. Vilka ska vi börja med? Ska vi... Men, jag vi, tycker vi ska vi dra... Vi kan inte ta citron där, för det är bara en sort. Nej. Men det är en... Var det bara en citron? Ja. Du skojar. Varför har du det? Fråga inte mig. Så har du... Ja, vad är det? Kolla! Vad fan är detta? Det där har blivit något fel här. Vi ska klaga. Vi har köpt den här påsen på Teknikmagasinet. Och kolla. Här är en liten karamell, och vi fattas en sån gul. Så om ni någon tittar från Teknikmagasinet, så vill vi gärna ha en ny påse. Nej, men det är lite tradigt, då får vi hoppa över citronen. Hoppas att det var den starkaste. Vi stoppar ner den gula igen då. Ska vi börja med äpplet då? Mm. Eller så gör vi att William får käka den gula. Ja, Ville. Ville. Vill du ha godis? Vad sitter du och tittar på? Jag tittar på en fjäril. Aha. En vit. Vill du ha en godis? Nej, det är så. Ska vi börja, med gröna? Det är samma som vi kör. Så ser de ut. Ni ser inte det. De är båda i gröna. Jag ska gå fram här. Här, så. Jag ser lite mer vältränad ut nu också. Oj, så jag fyller inte upp så mycket på kameran. Men ja, vi öppnar dem och sen så in i flödet. Den ser faktiskt himla god ut där. Kolla. Det är så god. Nu räknar vi ner då. 3, 2, 1, 0. Ja, i med grann här. Väck med. Den var inte farlig. Den var stor. Nej, jag tyckte den var ingenting. Ha den på ett, det är helt tiden. Var det bränna? Nej, jag vill inte hålla med om det. Jag tyckte faktiskt det var himla god. Jag har ju smakat andra godisar som man kan köpa en vanlig affär. Vi behöver inte nämna några namn. Men, och där är ju de som är mycket surare än vad denna tabletten var. Ja, men du ska äta många. Många sådana här? Mm. Då är det så. Alltså, men sen det kanske sörliga kommer i mitten. Där kanske sån, blir som bang, en explosion där. Vad tror du, Ville? Jag tror också. Äpple var rätt så god. Det var den faktiskt, det är god äppelsmak då. Ska vi våga bita? Nej.
Ja, men då kan vi sitta och sluta på K eller sluta på Karl. Jag har väl visa. Nej, det var inget mycket. Nej, jag vinner. Men man vet aldrig. Här kommer ju någon annan. Extrem. Jag håller inte med om det. Det är falsk marknadsföring. Jag tyckte inte det. Men det kan vara någon annan smak. Ja, här, vilken ska vi köra nu? Röde. Den. Nej. Jo. Vad var den i dina? En rosa. Rosa vattenmelon. Vattenmelon tar vi. Ville, du får ha något papper. Här. Håll det då. Ja, du kan visa kanske och slippa du springa. Vatten, oj, vattenmelon. Tänk så, är alla såna här då? Då är det ju snack om att ljuga då. Jag tycker inte det. Och sen, jag är ju extremt tålig också. Där, vad står det? Ja, här står någonting här. Ja, man ska nu... Ja, vi får se. Vi kör väl på den nu då? Nej, den här kan vara värre. Sen markar vi. Och den ser blodig och äcklig ut. Ja, den ser god ut som en liten. Kör vi då. 1, 2, 3. Brännande, så smak. Ja, har man den på tungan. Alltså, det är ingenting detta. Jag blir... De sura, ni vet de goa. Ja, även har de... Vad heter de? Dödskallarna. Ja. De som är sura, de är mycket värre än vad detta är. Nej. Det är ju. Nej. De här fräter på tungan. De slänger ut innan. Ja, men jag tappar ju dem. Det andra gången, jag tror det är när han fejkar. Han ska sätta dig i tokjocke. Ja, vi tar sitta med. Jag tyckte det var ingenting. Jag fick aldrig min hand. Nej. Jag fick inte smaka på det. Vi kanske gör fel. Nej. Här står... Warning, eating multiple spices, pieces within short time period may cause of temporary irritation. Det menas med att du har tabletten på ett ställe så blir det en liten irritation. Irriterad. Ja, om man använder tungan i munnen. Men alltså, det är ingenting. Till och med snus är starkare. Tysta nu, behåll den in i munnen. Nu. Då har jag förlorat helt. Jag vet inte, visar du den du gjorde? Ja. Nej, inte den röde. Nu har jag öppnat den, den ligger här. Så. Så. Och förpackningen ser ut så. Vattenmelon. Han har ju rött. Nej, den var så. Klara, färdig. Nej, det här är inte vattenmelon. Det är svart vinbär. Det här, vattenmelon var den förra. Svart vinbär. Kör vi. Den var den värsta. Mm. Var den faktiskt. Och så där. Ja, nu har vi testat de där karamellerna och den gula får vi strunta i, för det var bara en karamell kvar. Så, alltså jag är lite besviken på det här. Visserligen det kom lite blod på min tunga, men det var inte så att jag inte kunde äta karamellen. Så det tar jag. Vad tycker du, Kasper? Ja, samma sak här. Nej, men vi får väl tacka. Råkade bara spotta ut någon. Ja, han var ju inte med redigt i testet. Det, jag vet inte vad han sysslar med. Han jonglerar med karamellen. Nej, men vad sa du, Ville? Du smakar aldrig. Nej. Du vill hålla dig till riktigt godis. Ja. Nej, nu ska jag gå och bada. Får ni se det klippet en annan dag. Men ha det gott. Japp. Hej, hej. Hej, hej. Fruskar han. Kör.
Här kommer de. Nu är det dags. Jajamän.